Då tar vi receptet en gång till. Börja med ett riktigt bra datum och rejält med plats. Och vi tillsätter en bra författare. Ett kommunalråd som engagerat i barnfattigdom. Och så smörar vi på med framtidskommissionens Pekka Mellegård. Varför inte en biskop? För att få lite twist på det hela, en komiker, Soran Ismail. Nu krävs det en moderator. Vi har valt den här modellen som heter Lotta Bromé. För att få lite sprätt. Och som av en händelse har vi förberett det hela. Så här fint blir det när det är klart. Det goda livet på Klubb 700 den 17:e 11.